Marie var bra på engelska i skolan. Hon brukade säga att det var för att hennes pappa var engelsman. Han var en journalist som Marias mamma träffade i Köpenhamn i slutet av 60-talet. Fortfarande är det inte mycket mer än så. Marie vet om sin pappa Anthony Atkins. Frågan jag faktiskt måste ställa mig är om han vet om att jag finns till. Om han har fått den informationen. Se Spårlöst försvunnen på söndag klockan 8 här på TV3.